Hallå, hallå, smultrum och slår. Hallå, vi är tillbaka med Mega Man 3 och Mega Man 3? Mega Man 4 är det väl ändå det här, va? Nu är det dags. Nu är det strax helt enkelt dags. Tack att folk som upptäcker att det faktiskt var galenskapen av tjej. Osta tack bara, va? Hej Osta tack. Jag tror det var du som upptäckte detta. Byter till dykmissilen här. Lika bra om de där svagheterna här så man är säker. En sak. Men fjolla. La, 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 la. Men sluta. Vilken fjolla nu. Ja, vad det är. Det brukar jag inte göra. Men ja, du bad om det. Vi dödade med megabuster. Så klart så brukar jag stryk bara för det. Men det gör väl inte så mycket. En mellanboss. Men lite enklare här. Skalmen är ju ett fån som jag alla vet. Eftersom man är så med. Vi dödar av damm. Och är man inte mycket till boss att ha. Så klart så rör stryket av honom. Men det hör ju till min proffsighetskänsla. Sköld. Men hallå. Det där gick oväntat dåligt. Vi får ta en enklare boss här med den här nu. Grodan kanske. Mitt namn är Grodan Boll. Vilken sämst imitation. Grodan Boll här. Jag kan inte härma Grodan Boll. Tack. Vem ska vi då gå på? Ska vi gå på dammet kanske? Ring. Men sluta och ta stryk vid dig. Dö. Tack. Ring. Kan jag ta honom då? Kliar mig ögat. Tack. Det kliar fortfarande på mitt öga. Skallsköld. Jep. Aj. Ah! Pust. Jag var fan lite orolig att jag skulle gå sämre. Ja ni. Den här bossen är också dålig på. Ska det gå vägen med solid hälsa? Eller ska det bli nedtank? Allt får ni se idag. Inte om hoppa rakt innan skott och brukar inte funka. Nej. Jag har lite e-tankar över. Jag kommer använda typ 8-7 stycken på bossen. Som kommer snart. Varför hoppar jag rakt in i honom? Det kan man undra. Herregud vad pinsamt det är. Ja, vi har 2 bossar på bara nu i alla fall. Tror jag. Får de falla honom som vi kan få lite hälsa av dem. Disco pose! IMCA, la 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 la. Ljus, var det ljus? Den, precis, tänkte nästan den. Kommer den lite närmare mig här igen. Sådär, nu ska jag vara säker. Nej, det var jag inte alls det. Vad fan gör du? Avskyvärda kräk. Vad fan? Nu kommer bossen inte gilla. Ska jag använda en e-tank till kanske? Jag vet. Jag är så dålig på honom. Jag vet inte varför. Jag är inte så förtjust i hans ringa antagligen.
Ja, det är ju förbaskat oväntat bra. Och en ny YouTube upptäcker sig, avslöjar sig. Är ni med på den mest odramatiska, enklaste bossfighten i NMS, tror jag, troligtvis. Som följs av det möjligtvis den svåraste. Det går att klara, men typ. Då laddar man upp megakanonen här. Tre skott, hoppa, skjut. Ladda, tre skott, hoppa, skjut, ladda. En, två, tre, skjut. En, två, tre, skjut. Ja, så fortsätter det i den här bossstriden. Med det första fasen av bossstriden. Eller händelseförloppet eller delen här. Ja. Kan lika gärna göra sådär. Och nu kommer det som är ta mig fan omöjligt utan er tankar. Klart är det inte det, men jag kan inte göra utan e-tankar. Problemet är att... Fan, det är redan för att använda en e-tank. Jag vill inte dö. Någon som vet ett bättre sätt att döda dem på. Jag vet att man ska kunna använda... bomberna, de här. Ja. Svårt här alltså. Nummer två. Ska vi tre eller fyra stycken tro? Just nu har jag ändå skött mig rätt okej, tycker jag. Faktiskt bättre än vad du kunde tro innan jag började med striden. Kom igen då. Wow! Hallå, bara två e-tankar! Fantastiskt! Ja, shall we? Det är såklart en till nivå, där är allting. Jag kan ta på lite stackspelet. Såklart finns det ingenting här. Förhoppningsvis kan vi kanske få lite chans att fylla på faraskåten nu. Det fick vi också. Tack! Det är typ det jag behöver för att klara bossen. Jag använde faraskåten på bossen. Jag vet inte... Okej! Nej! Ja, jag behöver inte sån där. Och jag fick ingenting av honom. Fan vad dåligt, jävla skitspel. Jag vet inte. Det går säkert att döda honom på ett annat sätt än med. Nu är jag för sen här, det gäller att vara ute i tid. Fan då. Men fan, hallå, kan jag förladda upp honom skottet eller? Tack. Om man typ leta upp, fan också hinner inte. Men allvarligt. Särspel. Men, vad håller jag på med? Såhär, jag brukar inte ta skada den här bossen, det är normalt sett, jag skämtar inte, jag lovar er. Ja, hamna under med mer då. Så hinner jag inte dit bort. Äckelspel. Här kan man inte skjuta på den. Måste man hoppa upp med den på honom. Okej. Tack, nu fick jag äntligen träffa honom. Äntligen. Okej. Tack, lite framgång här. Där kan jag inte träffa dig. Megaman! Megaman! Det hinner jag inte. Fan, det hinner jag inte heller. Hinner jag... Ja. En minut på mig innan speltiden är slut på klippet. Dö! Yay! Be på dina bara knän! Stå på mina knän framför mig och ta emot mig. Dr. Wiley.
Va? Han vinkade på sin jobb och stack. Öppnar någon för en uppföljare, tror jag. Ja, såklart. Men. Smäll. Eller? Jag tar bort stickaren till UFO som ryker. Oj, det är inte bra. Det bådar inte gott för Wily. Det är som när Darth Vader flyger iväg i episode 4. Jag tror man vet inte vad som kan det vara. Smäll! Tiden är snart slut också. Ja, efter det är så viktigt så att jag vet inte riktigt vilket spel jag ska spela. Vill ni se mig spela något speciellt spel så lämna en kommentar. Annars så får ni ha det bra. Det var Kalla Böö med Let's Play Mega.